Ja, det jag gör idag är här i Amsterdam. Nej, här i Eindhoven. Det jag gör här i Eindhoven är tävlingsanalyser framför allt. Bra, Nick. Först och främst, tack för att vi får göra en intervju. Självklart, självklart. Jag tänkte vi börja med om du kan berätta om vem du är och vad du gjort här i Holland. Ja, Nikola Lukic heter jag. Jobbar för Svenska Simförbundet med test och utveckling. Och min bakgrund är, jag själv har ju simmat. Började min simkarriär, kanske jag tar i, men jag började simma i Motala simsällskap i alla fall. På tidigt 90-tal. Och sen fortsatte jag i Linköping, så åkte till USA och simmade East Carolina University. Efter det kom jag hem igen, simmade för MASS och simmade något SM innan jag lade badbyxorna på hyllan. Ja, fortsatte jag till Stockholm för att utbilda mig inom området och gick då på idrottshögskolan. Den utbildningen där som ligger till grund till för det jag jobbar med idag, tillsammans med lite kurser som är utspridda allt ifrån KTH till Skövde högskola, så det är lite axplock. Man får plocka lite, bara, tycker jag, för att hitta det som nischar in en mot det man vill göra. Och det du vill göra och det du gör idag, vad är det lite mer specifikt? Det jag gör här i Eindhoven är tävlingsanalyser framför allt. Och då filmar vi samtliga svenska lopp och analyserar dem. Och analysen kan man dela in i två bitar. Dels den kvalitativa analysen och den kvantitativa analysen. Kvalitativt, då går man igenom teknik och vad som ser bra ut, dåligt ut. Och sen kan man spinna vidare på de bitarna och det är väldigt individuellt. Kvantitativt, då delar vi upp loppet i väldigt många segment. Så säg att starten, då kollar vi 15 meter, tid, vad händer? Sen blir det ungefär i långbana i 50 meters bassäng, så blir det att vi kollar var tionde meter. Då kollar vi framförallt fart, frekvens och draglängd i medel för den här 10 meters sträckan. Och sen rullar det på så. Vändningen kollar vi 5 meter in i vändning, så från det röda till 15 meter ut från vändning. Och det här är ungefär så som en standard race analysis ser ut, om man ser ut i världen också. De flesta länderna jobbar ungefär så här. Sen kollar vi även breakout, alltså när man kommer upp efter varje vändning i tid och jobbar på att få distansen på den också. Då kan vi dels se vad händer med den fria simningen, vad händer med vändningarna och vad händer med starten. Om man jobbar olika perioder med olika bitar så vill man ju se förbättringspotential där. Och nu får man det svart på vitt. Inte att jag tycker att du har blivit bättre, utan antingen har man blivit bättre eller så har man inte blivit bättre. Och när ni gör analyser på träning, hur skiljer det sig åt mot tävling? Ja, på träning då mäter vi inte allt för ofta olika parametrar, utan då går vi igenom rent visuellt. Vi filmar under vattnet, det får man ju inte göra på tävling. Och sen har vi avstämningar där vi har bland annat Rein Haljand från Estland som kommer ner, och han har en väldigt bra mjukvara där vi kan mäta de olika parametrarna. Och sen nästa gång Rein kommer så ser vi hur mycket vi har förbättrat oss på de olika bitarna. Om vi tittar på svensk simning, vart har vi möjlighet att förbättra oss och vart är vi i framkant? Ja, framförallt där man kan se på det stora hela, självklart är det väldigt individuellt. Men på det stora hela så har vi mycket att förbättra i framförallt de fasta situationerna. Och det är ju start och vändning framförallt. Kicka under vattnet. Där ser vi att vissa länder, eller vissa individer från vissa länder, är väldigt långt i framkant. Medan vi absolut kan bli betydligt mycket bättre på det. Simmässigt, simfarten har vi där. Den är i paritet med de bästa. Vi pratade igår lite vid middagen och då nämnde du andra 50 på en hundring. Det är där vi har sett utveckling. Kan du förklara det lite? Ja, om man ser till det taktiska upplägget på en hundring då, i vårt fall som vi pratade om, men även på 200 och 400 också, så ser man att
Den största skillnaden tycks inte vara öppningsfemtian, utan den går ungefär lika snabbt som den alltid har gjort, tänkte jag säga. Men de sista 10 åren, utan det är hemgångarna som har blivit betydligt mycket bättre hos de som är toppen idag. Man klarar helt enkelt att gå tillbaks mycket, mycket mer stabilt. Är det något land som du tycker sticker ut, dels då teknikmässigt med analyser och men även helheten i simningen? Ja, om vi ser till min gebit då, som blir den tekniska, så japanerna är väldigt mycket i framkant rent hur tekniskt bra simmarna simmar. Och det är lite svårt att sätta riktigt fingret på hur de har kommit dit, men framförallt så verkar de jobba i yngre åldrar mycket med att tekniken ska sitta redan där. Och sen följer ju den med upp i vuxen ålder. Det är svårt att lära en gammal hund att sitta, finns det ju ett uttryck, och det ligger ju lite i det. För när du blir trött så brukar folk ramla tillbaka till gamla vanor, och om de vanorna är ruttna eller en skräpig teknik så brukar det bli det när man blir trött. Även om i början av loppet så kan man sätta den där fina tekniken som man har jobbat så mycket på. Och framförallt det här kicka under vattnet. Där. Det är ju inget självändamål att kicka under vattnet om man inte kickar snabbare än vad man simmar. Och väldigt många tycks ju börja kicka bara för att. Utan att lägga speciellt mycket träning bakom det. Så börja kicka tidigt i åldrarna. Är mitt förslag, min rekommendation. Om man då i en simförening börjar titta på det här med filmanalyser och börjar filma simmarna både på träning och tävling, är det några generella tips som du tycker man ska tänka på? Ja, där tycker jag att keep it simple. Krångla inte till det. Det är bättre att göra bara filma, men göra det lite mer frekvent. För det är trots allt kontinuiteten som leder oss framåt. Det hjälper inte att göra något jätteavancerat en gång per år. Eller 3 gånger och sen aldrig mer. Utan gör någonting som går snabbt och smidigt. Nu för tiden finns det ju jättebra alternativ med paddor, plattor. Jättebra appar till dem som man kan se direkt. GoPros kostar inte speciellt mycket. Du får jättemycket tillbaka i kvalitet och utrymme på att filma. Stort tack! Tack själva! Lycka till framöver med dina filmanalyser! Tack detsamma!